Hejsan, hejsan. Nu är det dags igen. Grundskatan sover i vindskydd. Det ska bli fint. Hejdå! Hej Claudia! Det är dåren som är ute. Det är riktigt skönt. -6, vindstilla, lätt snöfall och sovsäcken är alldeles för varm för den klarar cirka -19 grader. Så jag kommer förmodligen att svettas i natt. Så, och en liten närbild så där som man kanske håller andan så det inte är mycket dimma. Ha det så bra. God jul. Älskar er.
Hej! Nu är det dags att åka hem. Här är det snöat ett par centimeter i natt och just nu är det nog inte så kallt, kanske ett par minusgrader typ. Får vi se när jag kommer till bilen, för jag glömde tempmätaren hemma. Men sover gott fram till klockan 10:30 gick jag upp. Nu ska jag åka hem och fixa lite med julmaten. Puss puss, vi ses nästa gång. Hej då!